Hej hej! Idag så har vi med oss Alexander. Det är alltså min kusin. Han heter Big Alex i Minecraft. Han har spelat på min server ett tag och han är guard. Så vi hade tänkt spela lite Minecraft idag. Väldigt länge sedan jag gjorde en video. Han kan inte säga något först. Okej, ja. Hej. Ja, det var Alexander. Och det var länge sedan jag gjorde en video här ett får. För att... Jag vet inte. Men alltså jag har tänkt göra en video många gånger, men... Det har bara inte blivit av. Jag vet inte varför. Det kändes som att jag typ hade tröttnat, men... Nu kände jag jättemycket för att göra en video, för jag hade glömt bort hur kul det var. När jag väl satte mig och började göra setupen så kände jag verkligen... Typ, ja, nostalgikänsla vad man ska säga. Så... Han... går in på Minecraft.net nu. Ska fixa ett nytt skin. Ja, han ska fixa ett nytt skin. Ja. Oj. Innan jag sätter dem. Så, det här är då min server. Som... Jag vet inte om jag visat den i någon video, men... Den är helt i survival... Oj. Mob griefing är avstängt som tur var. Bra. Så ja, den här servern har varit uppe i ett år snart. Jag tror ett år. Ja, ungefär ett år. Och jag tänkte göra lite fler videos om den, för jag tror inte jag gjort någon alls. Ska vi se vart han är. Jag ser dig på min fina. Aha. Skärm kallas det. Ja, jag vet det. Ja, bra. Jag ser dig också nästan inte alls. Nej. Nej, jag såg dig på din skärm. Ni svarade inte. Aj. Oj! Smiley. Vart är du? Ja, du är i ditt hus. Ja. Ja, jag kommer. Kan vi passa på att visa hans hus här? Ja. Eller där borta, långt bort. Åh, har du bytt en bro? Ja. Det är märkt. Den är rätt nybyggd. Satt upp en kväll, hade inget att göra. Fel va? Ja. Jag vet, man kan inte ens göra något på det. Det är helt värdelöst. Ja. Så bra, alltså man kan bara flyga. Han håller på att visa lite hacks han har. Ja. Nej, men det var bara så att han kunde se utanför sin gubbe. Ja. Men nu fortsätter vi. Vi hade tänkt börja på ett projekt. Ja. Och... Vi vet inte vad. Jag vet visst det. Det är bara det att vi inte har kommit på det än. Okej. Eller jo, men jag har en idé. Ja. Att jag har byggt en ny stad. Okay. Jag och en till. Så vi skulle kunna gå dit och bygga... Jag menar typ... Ja, bygga någonting. Kanske... Vi kan gå dit och kolla och se om vi kommer på något. Ja. Så... Vi är strax tillbaka. Jag har byggt en mur för dem. Du har satt, ser du ut vacklar lite? Det har jag ju gjort. Det är inte mörkt någonstans här inne. Inte? Nej, kolla. Kolla på min skärm. What the fuck? Jag är ljus där. Ah! Här är min! Det är min! Det är min! Jag kommer där! Hjälp mig. Vart är den? Vid ditt hus. Jag kom... Nej, jag hoppa in i folkfarmen. Får jag gå in i det här huset?
det är mitt. Det är bara hoppa in. Jag var helt. Och då är du ingen fighter? Nej. Se och lär. Jag har inte sett svärd. Nej, men du har väl händer? Ja. Då så kan du slåss tillbaka. Nu ska vi se. Vi skulle kunna dra se bara utanför den här muren. Följ efter. Jag kommer snart. Ska bara plantera ut alla. Tog du bort allt på Ja. Kunde du bara använda vatten? Det är det jag har de här två träbitarna till. Man häller vatten på dem så skördas allt. Ja, men jag såg något på evigt sätt. Okej. Okay. Den nya tekniken är för konstig för mig. Ja, då kan vi ta och timelapsa det här. Ja, alltså. Var ska vi bygga tusen eller? Nu timelapse. Börja. Där var vi tillbaka! Yay! Efter en extremt spännande timelapse. Yeah. Hoppas jag alla tyckte. Så nu kan vi ta och börja med projektet. Så nu, vi fick slut på hårddiskutrymmet på datorn. Så nästa del kommer... Den fick plats att filma in. Men det fick inte plats i redigeringsprogrammet. Så nästa del kommer komma upp. Imorgon kommer den komma upp. Då kommer den vara färdigredigerad. För den här. Det klippet blev väldigt långt. Det blev 40 minuter. Vilket jag inte hade räknat med. Så nästa del kommer som sagt imorgon. Ja. Här är Alexander förresten. Ja, hej. Hej, hej. Nu i och med att Minecraft kraschade och slutade fungera för oss. Tror jag att det har varit något fel på världen. Och så fick vi slut på hårdingsutrymme, så ska vi spela Bad Ice Cream på Friv. Ja, ja, jätteroligt, tror jag i alla fall. Så nu ska vi se hur man kör det här. Play. Okay. Two players. Oh yeah. Ska vi inte ta två players? Ja, den. Vilken färg vill du ha? Nej, då ska vi det här. Jag vill vara den här, där är som konstig. Man vill inte ha den liksom. Nej. Okej, kör. Ska jag köra med fina ja, så du skjuter på space. Space. Och jag skjuter på F. Vad är space där? Den. Är space? Ja, den här. Så vi skjuter på den här. Skjuter på? Space. Skjuter på den? Ja, du skjuter på space. Okej, vilken skjuter du på då? F. Får jag döda den då? Nej, jag tror inte. Du kan frysa i sig den. Fan, vad svårt fel. Jag kommer till det här som är väldigt stort, kan jag säga. Det är min hjälp, men det är min hjälp! Vad hände? Förlorar jag? Nej, vi vann. Vi tog allting. Ja, men det är min, han kommer! Ja, men... Spring då! Det är min! Det är ja, men varför byggde du? Frys! Ja! Så. Skäller du in? Nice. Va? Det är två bra uppe i hörnet där, typ. En. Han står och vaktar där, typ. Men, akta på dig. Jag tar den här. Va? Ja. Så. Ja. Det var fem. Så. Så. Nu fick jag ta något. Nej. Precis.
Nej, shit, han kan hacka sig. Ah, det är mig. Hacker. Hacker. Han är hacker. Hjälp mig. Det är Robin som är mig. Robin som är mig. Ha, här kan jag bara stå här, YOLO. Jag kan...
ananases också. Ananases. Kan vi hitta oss? Vart är den mer då? Där är den. Finns det ingen mer? Ja. Åh, oh, vilken tur alltså. Nu borde vi nog... Nej, nej, vad är det vi anser nu? Jag vet inte. Vad gör de? Jag tror att vi måste ta och sluta snart. Snyggt! Så det var allt för idag. Så, oj. Ja, nu tar vi... Så, ja, det var... Stäng av det. Ljudet. Mm. Tack för att ni har kollat och hoppas att vi ses i nästa video. Och glöm inte att gå in på det här och testa dig själv. Nej. Nej, inte. Nej, glöm inte det. Nej, glöm inte det, nej. Det heter friv.com och när ni kommer in på friv söker ni på bad ice cream. Eller ni letar upp den här. Eller kan lägga en länk i beskrivningen? Nej. Nej. För länkar funkar inte i friv. Det är bara friv.com som det är. Tror jag. Ja. Kan kolla. Nej, man kommer bara hit. Så ni får leta upp bad ice cream. Friv. Men lägg en länk i beskrivningen om friv, vilken helst jag. Ja. För de kanske kan ta sig. Ja, men lägg i alla fall en länk. Det ska jag göra. Och jag länkar även hans kanal. Yes. Alexander. Ni kommer se typ två glassar. Ja, det är två glassar. Ja, med vanilj och choklad. Ja. Till vänster om den här. Det kommer inte med i recorden, men den är precis här. Så, ja. Hoppas att ni gillade videon. Så ses vi i nästa video. Ja, hej då. Hej då.